Men hej allihopa! Idag är det Louise och jag och vi ska rensa mitt smink! Yay! Och fixa till det. Yep. Look at that! För att hon så mycket, och vi tänkte om hon kanske vill ge bort någonting eller slänga någonting. Jag har ju en Instagram som heter Jag är jag. Och jag kommer kanske göra giveaways. Mm. Eller så om det bara är något smått så ger du det bara till någon kompis. Men om det är något stort som jag inte vill ha längre så kommer det bli en giveaway. Ah! La bonita. Men nu kör vi. Och vi ska organisera det också. Men hur? Så, eller om du filmar så visar jag vad du har för något. Ja. Här har hon en foundation från Isadora. Och den ser ut så. Det är i färgen 28. Mm. Espresso heter den. Vill du ha kvar den, Joy? Ja, för det är typ... Då lägger vi allt du vill ha kvar i den. Sen har du en beauty blender. Ska ja, den har jag, ska jag ha kvar. Men den här krämen kan jag tänka... Jag visar och sen kan jag säga. Ja. Sen har du 4 stycken såna här. De är nya, jag ska ha kvar dem. Ja, det var typ ingenting... Men vi tar kategorin beauty blenders först. Okej, men alla är slut nu. Ah. Nu tar vi mascara och eyeliners. Mm. Om det skulle vara någon som jag skulle helst ge bort så är det de här. Så sen är det... Hon har en eyeliner från Glamour Sweden. Vill du ha kvar den? Ja, den vill jag ha kvar. Det är din enda. Sen har du 2 stycken såna här. Jag tror att jag skulle kunna ge bort den här. Vänta, vi känner vilken det är mest i. Det är mest i den, då kanske du ska... Eller, ja, men du kan ge bort den. Ja, den ger jag bort till min giveaway. Som ni såg nu. Den ger jag bort. Sen har du en till från samma märke. Jag tror att den är likadan. Ja, fast den vill jag ändå ha kvar. Yes. Sen har du en från Wet n Wild. Ja, den är fett ny, så den har jag kvar. Och en... Den här kanske jag ger till min mamma eller någon kompis. Ja, så den lägger vi vid på. Sen tar vi kategori läppstift. Tar vi först. Ja. Du har det här från någonting. Ja, den. Vill du ha kvar det? Ja, för de är typ nya och jag vill göra alla läppstift har du kvar för det har man inte på läpparna och det kanske är det som. Och sen, vi kan bara visa det här. Alla Glam andra... of Sweden! Den vill jag ha kvar för den är fett ny. Den är ny, eller hur? Sen har du... De där ska jag absolut ha kvar. Tills någon av dem är typ lite slut. Sen har du, nu kör vi kategori ögonskuggor. Och du har en jättestor ögonskugga, den vill du väl ha kvar? Ja, för att den är ny. Den ser ut så här. Den är från... Makeup. Store on. Ja. Store on makeup typ, eller vad det heter. Och den, så den lägger vi under den här. Och vänta, du hade till läppstift. Ska du slänga det eller ha kvar det? Typ slänger för det är trasigt som ni ser. Alla guys. Det är skönt att man blir av med det. Den har du... Den där är ny så I like that so much. Så den har jag kvar. Du har 2 nagelkilar. En av dem har jag gjort en sak med. Så en av dem borde släppa. Ska du ha kvar dem? Eller vill du slänga? Jag tror att jag skulle... Den här har jag inte gjort någonting med, om ni undrar vad det är, men det är en secret. Den har jag inte gjort någonting med, så därför, vad heter det, tänker jag att den här ska jag ge bort till en giveaway och den här ska jag ha kvar. Ja. Sen har du en setting spray, den ska du väl ha kvar? Ja, för den är helt ny. Mm, nu kör vi kategori blush. Du har... Ett blush som den, håller på att ta slut. Ja, den ska jag ha kvar. Jag vill göra slut på det. Sen har du 2 stycken. Ett jättefint rosa som jag nästan skulle vilja ha. Det. Och sen har du ett lite rosa. Vill du ha kvar båda? Ja, de båda tar jag och har kvar. Ja. Ursäkta. Sen har du en handkräm. Ja, den är slut. Den kanske någon kompis kan få. Maybe, but not now. Ska du ge bort den? Nej, jag ska ha kvar dem för att det är alltid bra att ha vässaren, handkräm. Vill ha kvar. Yep.
såklart. Hon har massa såna här små borstar. Ja, jag vet. Men jag tänker typ att jag tar, kolla. Jag tänker typ att jag tar några till. Eller två. Till giveaway. Ja, jag tänker ta de här tre till giveaway. Ja, men då lägger du dem där. Ja, till giveaway. Mascara tänker jag, det är typ bäst. Skulle du ha kvar den? Nej, jag skulle ge den till. Jag tänker, så här, mascaror, det kan man typ ge till mamma eller kompisar. För det är lite så här, så. Men allt annat går ju att ge. Men jag skulle, nu går vi till såna här grejer till de här. Och jag har bara två såna. Så let's go. Den där slänger jag helst den. Okej. Och den där ger jag till en giveaway. Men du har ju använt den. Och så fick du den annan. Nej. Du fick ju den annan. Jag tror att jag ger den till min mamma eller så. Okej, då har vi den här på ge borttagen. Sen har du ett från Wet n Wild. Mega Slicks. Wait. Ett slipgloss. Wet n Wild. Ja, Wet n Wild. Vill du ha kvar det? Ja, gärna helst. Det här. Alltså det där skulle jag tänka mig att kunna ge bort till giveawayn. Okej, har du använt det? Kanske bara en gång typ. Fast det var jättelänge sedan nu. Har du massa borstar? Vi går igenom dina borstar en för den. Nej, alla borstarna tror jag jag vill ha kvar. Förutom den här. Oops. Oj. Den här kan jag ge bort. Louise, kolla. Den här kan jag ge bort. Den Louise kan den här kan jag ge bort till giveaway. Ja, jag vill inte ha den. Louise vet vad man gör. Nej, man måste typ ha skicka bort. Det är bättre om du bara ger till någon, okej? Okay? Nej, men jag tänker ha en giveaway. Whatever. Kanske. Jag vet att det inte kommer att finnas. För man måste så här ha postadress och grejer. Okay, men den här, ska du kvar den? Ja, jag ska kvar alla de där borstarna. Den. Alltså alla de här borstarna tror jag nog jag ska ha kvar. För det är ingen som har blivit så där. Ska du ha kvar den här? Nej, den tror jag tar och slänger den. För den håller på att bli dålig. Sen visar vi bara hon har en sån. Fast den tar jag nog. Den tar jag nog och slänger för att den är typ. Vänta, får jag se på den? Kolla, den har blivit. Annars kan jag ta den. Du kan ta den om du vill. Okay. Maybe. Sen har hon alla. Okej. But. Nu, och den här krämen? Ja, den skulle jag verkligen ge bort till giveaway. I alla fall. Men det här var allt för denna. Nej, vi ska ju lägga ner i lådan. Okej, men. Eller det kan vi göra. Inte i. Det här var allt för denna men, gång. Hon har en sån också. Jag vet att du vill ha kvar, men vi visar bara den. Okay. Eller, du vill väl ha kvar? Ja, den. Ja, för den är ny. Men, säg nu vad som sägs. Hej då. Tack för att ni kollade på den här videon. Likea, subscribe och skriv ner någonting där nere i kommentarsfältet. Hej då.